Blomma. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Hatt. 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 Hata. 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 Hård. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Falla. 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 Räv. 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 Ris. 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 Resten. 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 Blomma. Blomma. Tvärs över. Tvärs över. Hatt. Hatt. Hata. Hata. Hård. Hård. Stanna kvar. Stanna kvar. Falla. Falla. Räv. Räv. Ris. Ris. Resten. Resten. Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Svår. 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 Penna. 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 Sluta. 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 Sluta.
Tryck. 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 Ha. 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 Sväng. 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 Törstig. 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 Öppna. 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 Gå. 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 Känna till. Känna till. Svår. Svår. Penna. Penna. Sluta. Sluta. Tryck. Tryck. Ha. Ha. Sväng. Sväng. Törstig. Törstig. Öppna. Öppna. Gå. Gå. Så. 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 Jacka. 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 Farfar. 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 Skjorta. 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 Känna. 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 Armbåge. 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 Linjal. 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 Björn. Björn. Björn.
Björn. Dra. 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 Röd. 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 Så. Så. Jacka. Jacka. Farfar. Farfar. Skjorta. Skjorta. Känna. Känna. Armbåge. Armbåge. Linjal. Linjal. Björn. Björn. Dra. Dra. Röd. Röd. Vem? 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 Volleyboll. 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 Tacka. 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 Lätt. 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 Ben. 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 Mor. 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 Betala. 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 Fram tills. Fram tills. Fram tills. Fram tills. Uppsättning. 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 Igen. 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 Vem? Vem? Volleyboll. Volleyboll. Tacka. Tacka.
Lätt. Lätt. Ben. Ben. Mor. Mor. Betala. Betala. Fram tills. Fram tills. Uppsättning. Uppsättning. Igen. Igen. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Behöver. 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 Kärlek. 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 Bra. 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 Byxor. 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 Varm. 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 Sjuksköterska. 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 Gris. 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 Känsla. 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 Rör. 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 Kolla på. Kolla på. Behöver. Behöver. Kärlek. Kärlek. Bra. Bra. Byxor. Byxor. Varm. Varm. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Gris. Gris. Känsla. Känsla. Rör. Rör. Socker.
socker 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 tallrik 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 hitta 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 ful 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 svag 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 kort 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 växla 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 lektion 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 lycklig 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 av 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 socker socker tallrik tallrik hitta hitta ful ful svag svag kort kort växla växla lektion lektion lycklig lycklig av av sax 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 alltid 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 kök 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 leva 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 leva
Tand. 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 Kläder. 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 Middag. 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 Djur. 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 Hjälp. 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 Groda. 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 Sax. Sax. Alltid. Alltid. Kök. Kök. Leva. Leva. Tand. Tand. Kläder. Kläder. Middag. Middag. Djur. Djur. Hjälp. Hjälp. Groda. Groda. På. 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 Skratt. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Säker. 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 Ensam. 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 Hoppa. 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 Svart. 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 Anlända. Anlända. Anlända.
Anlända. Kropp. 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 Lyssna. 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 På. På. Skratt. Skratt. Använda sig av. Använda sig av. Säker. Säker. Ensam. Ensam. Hoppa. Hoppa. Svart. Svart. Anlända. Anlända. Kropp. Kropp. Lyssna. Lyssna. Familj. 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 I. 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 Knä. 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 Säga. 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 Mus. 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 Efter. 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 Sjuk. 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 Anteckningsbok. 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 Läkare. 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 Har på sig. Har på sig. Har på sig. Har på sig. Familj. Familj. I. I. Knä. Knä.
Säga. Säga. Mus. Mus. Efter. Efter. Sjuk. Sjuk. Anteckningsbok. Anteckningsbok. Läkare. Läkare. Har på sig. Har på sig. Arbete. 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 Delfin. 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 Inbjudan. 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 Sjunga. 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 Mellan. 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 Aldrig. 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 Bok. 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 Bakåt. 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 Brorsan. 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 Tillbaka. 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 Arbete. Arbete. Delfin. Delfin. Inbjudan. Inbjudan. Sjunga. Sjunga. Mellan. Mellan. Aldrig. Aldrig. Bok. Bok. Bakåt. Bakåt. Brorsan. Brorsan. Tillbaka. Tillbaka. Se.
Se. Se. Se. Spela. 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 Rik. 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 Tvätta. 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 Sur. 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 Studerande. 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 Tala. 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 Katt. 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 Leende. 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 Bära. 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 Se. Se. Spela. Spela. Rik. Rik. Tvätta. Tvätta. Sur. Sur. Studerande. Studerande. Tala. Tala. Katt. Katt. Leende. Leende. Bära. Bära. Dö. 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 Potatis. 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 Värma. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder.
dröm, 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 dansa, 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 växa, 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 mun, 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 tå, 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 bröst, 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 dö, dö, potatis, potatis, värma, värma, ha sönder, ha sönder, dröm, dröm, dansa, dansa, växa, växa, mun, mun, tå, tå, bröst, bröst, baka, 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 hoppas, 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 go, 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 fånga, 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 dryck, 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 simma, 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 lång, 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 döda, döda, döda,
Döda. Fläsk. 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 Kontrollera. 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 Baka. Baka. Hoppas. Hoppas. Gå. Gå. Fånga. Fånga. Dryck. Dryck. Simma. Simma. Lång. Lång. Döda. Döda. Fläsk. Fläsk. Kontrollera. Kontrollera. Lila. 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 Frånvarande. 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 Kanin. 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 Mat. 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 Arg. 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 Tärningar. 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 Grön. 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 Mycket. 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 Nötkött. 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 Höger. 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 Lila. Lila. Frånvarande. Frånvarande. Kanin. Kanin.
Mat. Mat. Arg. Arg. Tärningar. Tärningar. Grön. Grön. Mycket. Mycket. Nötkött. Nötkött. Höger. Höger. Molning. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Både. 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 Trevlig. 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 Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Stå. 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 Väder. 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 Studie. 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 Komma. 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 Lejon. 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 Molning. Molning. Tycka om. Tycka om. Både. Både. Trevlig. Trevlig. Koka upp. Koka upp. Stå. Stå. Väder. Väder. Studie. Studie. Komma. Komma. Lejon. Lejon. Innan.
Innan. Innan. Innan. Ut. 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 Hungrig. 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 Gul. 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 Vatten. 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 Dålig. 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 Billig. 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 Tjock. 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 Håll. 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 Gaffel. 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 Innan. Innan. Ut. Ut. Hungrig. Hungrig. Gul. Gul. Vatten. Vatten. Dålig. Dålig. Billig. Billig. Tjock. Tjock. Håll. Håll. Gaffel. Gaffel. Stor. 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 Låna. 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 Kock. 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 Salt. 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 Salt.
gammal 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 slips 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 gryta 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 golv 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 sälja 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 ung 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 stor stor låna låna kock kock salt salt gammal gammal slips slips gryta gryta golv golv sälja sälja ung ung punkt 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 godis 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 moster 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 öga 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 runda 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 blåsigt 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 kniv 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 väska väska väska
Väska. Arm. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Punkt. Punkt. Godis. Godis. Moster. Moster. Öga. Öga. Runda. Runda. Blåsigt. Blåsigt. Kniv. Kniv. Väska. Väska. Arm. Arm. Skaffa sig. Skaffa sig. Häst. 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 Tå. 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 Prata. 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 Vegetabiliska. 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 Stövlar. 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 Blåsa. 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 Steka. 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 Kanske. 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 Snabbt. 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 Närvarande. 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 Häst. Häst. Tå. Tå. Prata. Prata.
Vegetabiliska. Vegetabiliska. Stövlar. Stövlar. Blåsa. Blåsa. Steka. Steka. Kanske. Kanske. Snabbt. Snabbt. Närvarande. Närvarande. Cykel. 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 Kyckling. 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 Köpa. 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 Fattig. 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 Elefant. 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 Snabb. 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 Vår. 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 Dörr. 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 Ansikte. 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 Klocka. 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 Cykel. Cykel. Kyckling. Kyckling. Köpa. Köpa. Fattig. Fattig. Elefant. Elefant. Snabb. Snabb. Vår. Vår. Dörr. Dörr. Ansikte. Ansikte. Klocka. Klocka. Passera.
Passera. Passera. Passera. Lära. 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 Farbror. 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 Axel. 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 Avsluta. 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 Börja. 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 Gråta. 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 Plocka. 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 Suddgummi. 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 Stol. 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 Passera. Passera. Lära. Lära. Farbror. Farbror. Axel. Axel. Avsluta. Avsluta. Börja. Börja. Gråta. Gråta. Plocka. Plocka. Suddgummi. Suddgummi. Stol. Stol. Följ. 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 Bröd. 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 Ner. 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 Äta. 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 Äta.
Vänta. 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 Blå. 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 Tidigt. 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 Räkna. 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 Mormor. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Följ. Följ. Bröd. Bröd. Ner. Ner. Äta. Äta. Vänta. Vänta. Blå. Blå. Tidigt. Tidigt. Räkna. Räkna. Mormor. Mormor. Njut av. Njut av. Nacke. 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 Strumpor. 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 Mjölk. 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 Öra. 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 Peppar. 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 Låg. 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 Läsa. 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 Sitta. Sitta. Sitta.
Sitta. Ursäkt. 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 Träffa. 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 Nacke. Nacke. Strumpor. Strumpor. Mjölk. Mjölk. Öra. Öra. Peppar. Peppar. Låg. Låg. Läsa. Läsa. Sitta. Sitta. Ursäkt. Ursäkt. Träffa. Träffa. Ledsen. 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 Långsam. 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 Ge. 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 Skön. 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 Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Fråga. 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 Ägg. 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 Tandläkare. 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 Rena. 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 Byta. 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 Ledsen. Ledsen. Långsam. Långsam. Ge. Ge.
skön skön ring upp ring upp fråga fråga ägg ägg tandläkare tandläkare rena rena byta byta sylt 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 kör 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 fot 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 sätta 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 polis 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 post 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 fröken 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 grå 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 tillsammans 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 våt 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 sylt sylt kör kör fot fot sätta sätta polis polis post post fröken fröken grå grå tillsammans tillsammans våt. Våt. Bra.
Bra. Bra. Bra. Små. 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 Dotter. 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 Bära. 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 Anka. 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 Smutsig. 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 Måla. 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 Fylla. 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 Smörgås. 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 Flyga. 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 Bra. Bra. Små. Små. Dotter. Dotter. Bära. Bära. Anka. Anka. Smutsig. Smutsig. Måla. Måla. Fylla. Fylla. Smörgås. Smörgås. Flyga. Flyga. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Torr. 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 Frukost. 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 Kjol. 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 Kjol.
Fisk. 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 Kall. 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 Får. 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 Tror. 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 Valp. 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 Skrivbord. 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 Lära sig. Lära sig. Torr. Torr. Frukost. Frukost. Kjol. Kjol. Fisk. Fisk. Kall. Kall. Får. Får. Tror. Tror. Valp. Valp. Skrivbord. Skrivbord. Springa. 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 Skicka. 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 Näsa. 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 Caps. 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 Färg. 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 När. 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 Start. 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 Myra. Myra. Myra.
Myra. Vilja. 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 Lärare. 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 Springa. Springa. Skicka. Skicka. Näsa. Näsa. Caps. Caps. Färg. Färg. När. När. Start. Start. Myra. Myra. Vilja. Vilja. Lärare. Lärare. Tumme. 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 Beröm. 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 Mage. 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 Lim. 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 Hund. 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 Prova. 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 Förstå. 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 Skära. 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 Brun. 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 Ganska. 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 Tumme. Tumme. Beröm. Beröm. Mage. Mage.
Lim. Lim. Hund. Hund. Prova. Prova. Förstå. Förstå. Skära. Skära. Brun. Brun. Ganska. Ganska. Flytta. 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 Jobb. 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 Hacka. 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 Skriva. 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 Sova. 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 Förlåt. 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 Häftigt. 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 Stänga. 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 Orm. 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 Fotboll. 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 Flytta. Flytta. Jobb. Jobb. Hacka. Hacka. Skriva. Skriva. Sova. Sova. Förlåt. Förlåt. Häftigt. Häftigt. Stänga. Stänga. Orm. Orm. Fotboll. Fotboll. Nu.
nu, nu, nu. Borsta, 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 borsta. Get, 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 get. Söt, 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 söt. Klassrum, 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 klassrum. Baseball, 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 baseball. Ljuv, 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 ljuv. Runt, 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 runt. Göra, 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 göra. Oroa, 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 oroa. Nu, nu. Borsta, borsta. Get, get. Söt, söt. Klassrum, klassrum. Baseball, baseball. Ljuv, ljuv. Runt, runt. Göra, göra. Oroa, oroa. Promenad, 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 promenad. Ringa, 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 ringa. Ha kvar, ha kvar, ha kvar, ha kvar. Dun, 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 dun.
bakom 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 stark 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 hög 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 besök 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 skrika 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 dyr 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 promenad promenad ringa ringa ha kvar dun dun bakom bakom stark stark hög hög besök besök skrika skrika dyr dyr